Hallå allihopa, det är jag som är Erik Sander och det är jag som har åkt longboard runt hela Sverige. Och det har jag gjort till förmån för forskningen på MS. Jag skulle passa på att tacka alla så hemskt mycket för att ni har skänkt 43 965 kronor i min ära, fast kanske mest till forskningen på MS. Tack så mycket till er, tack så mycket till Hjärnfonden som ser till att de här pengarna gör att vi kanske någon gång hittar ett botemedel mot just MS. Tack!